Jag kan ställa mig sin driver till. Så knarr. Ja, välkommen till Dist, F-fotboll Dist av Skala. I kväll till 20:e omfär som ska spelas och linjen som mötas av Skala under Myrichatla och Skala sjåvande och Adali Witchinger. Spelaren inte kommer in av ett nordlig än, men här tischa till folket och väckri frabera gott till torst och lite låt. Och lite låt ur Estre, men därför inte att avvarska Disten näka. Linjen är det. Lite avgavis nummer 8 och nummer 8. Så det bruk för stion av banan Leon. Witchinger varvar det stadigvæk 8 sessen omdår täppa i det. Men Skala kan lyttas ju ett fitt pette upp om till strikna som där börjas för att släppa undan i lötene. Och linjen som skulle börja. Hvis vi börjar vid Witchingalinen så det Elias Rasmussen i mål. Hannes Jakobsen, Atle Gregersen, Frau Benjaminsen, Filip Georgievich, Sölve Vatnamar, Erling Jakobsen, Hans-Jørgen Joros, Soren Ankel, Gert Hansen og Adesina Laval. För Skala det och i mål Andras Ganko, Ari Olsen, Jakob Jakobsen, Valerian Lobjasvili, Peter Dam Jakobsen, Mamuka Toronjatse, Mihal Prisbiski, Jonard Fredriksberg, Edvin Jakobsen, Brian Jakobsen och André Olsen. Till alltså linjen som skulle kämpa med sig tror jag Stine och det. Och som jag nämnde i åren så har Stine sedan jag säger att Chabon och Leon. Witchinger kan stäffästa sina stöv i 18 medan Skala kan lita sig näka väl upp om Nolsja Vestor som älte där på en data för Nolsja Vestor spelar i det. Västri servar med KI som ösner ett 8 och här är Lugan jag bruk för 3 mot Stion Chabon Leon. Så det är ett spännande omfär. Första distrikt omfär är lång och doktor. Han blev doktor mycket kvalitet i sista veckan här NSOI och eller B6 då NSOI spalt och i Gondadale och B6 då vann han distin 2-0. Så jag är det UFHB och Soringar tacka och möter jag går inte tacka dem möter. Ja, det ska det komma åter till. Distrin i det som börjar nu kvar jag löt då som sagt med Nadal Witching och Skala eller Skala och Witching. Och vi kan lägga kött och i uppställningen efter för Skala andra ska gå i mål. Nummer 2 Ari Olsen, nummer 4 Jakob Jakobsen, nummer 5 Valerian Jobiashvili, nummer 6 Peter Dam Jakobsen, nummer 9 Mamuka Toronjatse, nummer 11 Mihal Prisbiski, nummer 16 Jonard Fredriksberg, nummer 20 Edvin Jakobsen, nummer 21 Brian Jakobsen og nummer 23 André Olsen. Av bunchen just Skala det nummer 6 Olar Mikkelsen, nummer 8 Andras Fredriksberg, nummer 18 Jone Petersen, nummer 22 Arnold Berg, nummer 24 Jan Marsten Mortensen og nummer 25 Leivor Johansen. Alin och Chavichinge börjar i det nummer 8 Elias Rasmussen, nummer 3 Hannes Jakobsen, nummer 4 Atle Gregersen, nummer 6 Frau Benjaminsen, nummer 9 Filip Georgievich, nummer 12 Sölve Vatnamar, nummer 13 Erling Jakobsen, nummer 16 Hans-Jørgen Joros, nummer 19 Soren Ankel, nummer 21 Gert Hansen og nummer 3 Adesina Laval. Av bunchen av Witching nummer 25 Barra Reinatrø, nummer 11 Hans Paule Samuelsen, nummer 15 Jakob Vatnamar Olsen, nummer 18 Ase Dalheim Rasmussen, nummer 20 Hans Jakob Lervig, nummer 22 Tony Thomsen, nummer 24 Gunnar Vatnamar. Domare til listen i det Alex Trolai. Tar kasta lot om hver skal börja ved bolten og jeg sa ikke hvor vann låda kaster, men det ser ut som at alla bøyd om så ja. Og spelaren for å gjøre seg klar her. Hette 3 distrikter spiller inn i år. Hinne bare distrikter enda vi sikre til Witching, for distrikter enda 4-0, medan hindistrikter var en heldur teprare sier til Witching.
Orsaka för det snälla 8-0 och så det snälla 4-0 till Witching så det vart här. Skala hevur hesa sjustu dysna Josta øyliga väl värjumässiga och tar av steg väl av att Lund Josh ut till att motståndarlinjen har haft ett ringt spel här och tar av mist näkra sikrar och i de senaste minuterna och ankor helt kämpligan till att har skulle ganska bara spalt och i 8 minuter så hade de haft neckmore stegen där här och lötne men en fotbollsserie i 15 minuter och plus att läsa och det visar sig att till ofta mål som vi skåra i de sista minuterna. Här är distrin börjar och till Skala som börjar vi att göra bollen upp. Det är Valerian som har bollen och spelar nu till Jonnard. Som kommer en länk och bollen fram mot Brian. Han fär barstas inte vid Atla men den där är Erling fär skottar bollen längt ner. Här kommer andra Skanko efter honom. Andra Skanko kör bollen ut till Valerian. Vi är har trillat sig runt att i världen. Witching går helt rena höga backlinje och helt upp möter midringen så är det gång går en längre boll och han för det av. Här kommer en hör och gå tackling från Edvin. Han går bollen ut längkast. Inkast han kastar framåt såren han vinner luftbollen. Så är en liten närmast i luftduell nær bollen fram till Edvin. Hegnesli han får bo ifrån fram till Brian. Och Brian spelar han vidare och han röjnar spelarna ut till Miha men han försöker bollen nattor och tar bollen vissar och skjuter men hattar väl kanske att Oigara Boyne som har skjut vi och Elias Rasmussen har ingen problem med det här som bollen. Atle ut till Hannos. Hannos Atle Erling. Filip flöjtar och råpar ett bollen ut i högra sidan men här spelar han till Gerst och högra backhelter och så åter Latla. Skala som är steg i öliga väl och i varje stå tar leip inte negva av Witching under tar varje spelaren här bollen tar bojen till att komma och gå fram och så är det Filip som röjnar släpper för bojen där det ger han men Jonna kommer åter och för bollen och så Hegnesli han i hela där bollen i mittelsyn och Jonna rodar vorst. Och Brian röjner halda bollen inne men bollen för det. Inkast till Witching. Filip Georgievich, Atul Gerst. Gerst vinner en inlägge. Här kommer andra Skanko, Sikkorst ut och tar bollen ner. Så är det Edvin, han vill pressa av Tvajmon. Han släpper bort ur stövnen och så kommer en längre bollen fram här. Hans Jörgen och Mamoka som bärgar som bollen. Hans Jörgen färg ordentliga skott väck så är det Brian Hansen. Han är en gåar stöv här. Här är Negumans kom upp i så kommer bollen ut till Ari Olsen. Ari vinner inlägge och han och sänder fyra. Ut till Edvin, han lägger han helt ur käljan. Det var en stövare, han kunde finna skotta. Skala men fänga bollen högt upp i Atter och så Atter till Petter. Petter Atter till Valerian. Han lyfter bollen fram mot Brian. Brian bringar han Atter till Mamoka. Hans Jörgen vid en gåar tackling här. Han får bollen från Mamoka. Så är det Filip, han röjnar spelaren. Bollen ut och syna till Laval men Skala men är försökt dra honom och få fätra bollen. Jakob till Edvin. Edvin till Ari. Ari vill tackla av Soren och bollen för ut och han tar bollen Aja Skala. Inkast till Skala. Har det tackat kött till Edvin. Witching understand och diskutera vi domarna tror jag helt rätt att hit ett bollen nu. Så Valerian ut till Jonnard. Åter till Valerian. Och åter en längre boll fram. Så är det Mamoka och Erling. Här är Erling stärskare. Filip Georgievich i slappna börjar där han börjar ju ute i möte på 6-3 och blir skiftar in och det här var en god inskifting till Backa att göra att han fullkomligt har brottat han distan Witching går 18 för det och ända vi har vinnat distan 4-2 så det här var en god inskifting. Nu är det Brian Jakobsen, han spelar ut till Mihau till Mamoka var akkurat tacklar och i efter löt av Erling hade flott sammanspalt all upp från Skala. Och det är lika vi tar manglar bara en halv skäggvastöd så han haft bollen och vi är ensam alla mot mamman. För det Filip och Rainer kör inlägg med bollen för ut till inkast. Inkast till Witching.
Det kommer Gerst Hansen fram och kasta och han kastar längt. Det kan till nästan det samma som ett fryspark och ett hotnaspark. Han kastar han väl in i 6 meter i för dem. Så det är han sitt röjar. Och ingen flyt inte alla men där fram men nu är det bara om att han kastar längt så kastar han stått och lugga och fär så ett inkast och lyssnar långt fram. Så flyttar där Erling långt fram. Och ingen har trutcha man sattre. Och ett längt inkast så här är det Soren som skallar han ut till Filip och ut till Gerst. Och inlägg från Gerst och han ligger väl av bollen nu. Här är det Laval som skallar point vid så inne. Han är väl pressad av Skallamannen så att det var ett gott inlägg från Gerst som Laval för hade ja. Och man har synder glaskvarnar där så det är fitta folk som kommer självt om det höstkväll klockan 6. Andra ska gå vi målspark nu. Det är en längre boll fram mot Mamuka som är Fröe och Soren tackar sig och så är det Skalamän som lyckas som skumpa sig själva men ända vi har missat bollen till Atla. Hine trodde Disney, hine var Disney som är igång till Lötene Kai och Norska Väster Bergish för klockan halvkon. Här är Stadväck 0-0. Så är det Hennos som kommer fram. Han rönnar spela Filip färfättra bollen nu. Fröe ut till Gerst. Ja, högre så gör Gerst där. Sen vi har en inlägg. Här är Laval och han är först bollen men att resa för vi så inne. Han är hårt pressad av Jakob så här det är gott välja spela av Skala. Andras han skundar sig inte vid att täcka hotnaspark eller malspark det är för han går att höj och skala med flytta folk långt fram. Så kommer bollen från Andras och här är det Brian och Sorens var uppe och Brian snittar han först och så kommer Atle i mitten arm och vågar för bollen och så är han och snäckpressar och han är nöjd att köra en längre boll och han färrar en snott och i stövne men vad ska han spela vidare Fröe bollen Fröe in till Filip. Filip rönnar spela Soren men bollen fer förlängt. Så higger Alex lugga åter till Hennos han stäcker lugga spela någon igen lite. Hennos helt så om foten han fick ganska snott och han skjuter bollen väck. Men han är av foten någon gång så till det är gott för Witchingar han och ser med över som spalt flest distrier eller flest minuter för Witchingar och han är viktig i ödlom varje spel och till alla spelen som Witchingar har så det är väl det var Charlie att Witchingar missade han här där hans Jörgen och Mamuka så är det Fröes skjuter bara långt väck och han tar bollen häver andra skanko eller lite annan färdig ut Anko Witchingar vill vara vet att han nästa bollen men jag hade han läpar bollen färdig ut. Alltså Ebbe Streimor TBF så sårar då en spelare i Lötene här är 0-0 och IFAB här är 0-0 och Skala Witchingar här är 0-0. Norska Väster och KI börjar om 20 minuter Väster i Sörvaje. Så är det att andra ska gå via normalsparket. Och bollen kommer fram med inne här är hans Jörgen och Brian som börjar som bollen Brian för han och så missar han bollen han halar också väl i blåsna av Filip men Filip för ett inkast på tror du. Och så är Gerst näka köldra kasta inkast det här som skala med Edvin till mitten men Arthur Hennos som sagt en tar med över som har mest att säga för Witching och så är det Atle vi han är länkare tackling kan man sagt han tacklar längt armen och för akra för bollen så bollen för ut linkast så är det Andre Arthur Brian helt rös inte på bollen Arthur Leonard får Arthur till Valerian. Och så kommer en längre boll fram mot Brian och han bollen för Atle lagt ner till Gerst. Gerst vi är fram till Laval Atle Gerst. Och en
En inte näkar öjliga möjligheter. Det har varit för inlägg så Witchinge och ett skott från skala. Men linjer och lite sin världen än det följa hitlian och så en länge bulter för Erling som själv vill lycka vi att få fättra med bulten för ut till målspark. Och detta må vara målspark nummer 5 till skala och här tog jag synder på att Witchingarna pröva vinna en länge bulten. Andras Gango vid målsparken. Det är en länge bulter och här är Soren och här är Brian och här är Mihau och så är det hans Jörgen. Och här kom Tim Peter väl i mitten och så Erling och Fröspark. Ja, han förnäka Ekvis lite ojanda loppbulten och Mamoka heldra syndrom hade. Fröspark till skada. Han gav stöd och då kunde flida näck folk fram. Och det ser ut till att André Olsen att attacka där Fröspark. Witchingarna det inte längt efter så tar vantat inlägg från André. Och så drar bulten och handan här bulten över Elias Rasmussen. Inte akkurat som han atlar, han är ganska stäckare och lyser i vintern. Vintern får styra lite sin demöjre än man är värderad för stand. Så är det länge bulten från Sölva fram mot Filip Georgievich. Handan ska han vara öliga kjöld till att fänka och han färger det av till målspark. Och det andra Gango stegar kött målspark till Valerian. Valerian till Gango. Och ut till Jakob. Jakob vänder vi och skjuter en länka boll från till Miha och han får tidigare väl ner och som harspressar han och så snöjer han sig läsan och till Valerian. Det har spalt och det var 13 minuter och stövan är 0-0. Det är första lige som är lugga som sätts jag distan än. Det är nekva länkar Alvingar och ja, så gott väljespel. Nu är det Ari Olsen som kommer fram vid och en gott inlägg men här är Erling Fyrre och skallar han ut till Fröa och Fröa ut till Soren och så är det Soren till Sölva och Sölva röjner att släppa löser av Ari tacklar han väl och har bulten ut länkast. Hannos till Fröa. Fröa till Soren. Soren röjnar spelar atträtter men här kommer Peter i mitten och Erling för fattra bulten. Ja, Witchingarna trilla bulten sin ur mittelsen lötne. Har löjt efter en Elvingsmöla men skala ständigt väl. Tar pressa östen väl så är det en skärande bulten för Erling som Soren misstimer. Han kunde ju ha vänt sig det här var nog så fröjer så är det Edvin åter till Valerian. Valerian ut till Jonnard och Witchingarna röjnar pressa syndrom men Jonnard spelar bulten förnuftigt vad gör det och så är det Ari som vill tackla av Soren och bulten för ut. Är det hans Jörgen Joros som lägger sig och ett alltid kärvarna kan är det större här var bara han pressar ett bulten det var som han att det var en kjolskap det ska äga och han ber om att blå skifter ut det är helt och tulliga att han blå skifter ut det är 15 minuter farner så han björs kanske en gång för under brus så och det är Hans Paulus Samuelsen som för att jag klarar han kom in. Så stäckade de någon lyckas som Arna för ordentligt av Ötlund för att säga hej och lyckas som på att hinna gänga sin dörr så Hans Paulus kan bli ordentligt klarare. Annars spelar där undermannar till lötna. Men Hans Jörgen Joros för utviskeja att han har 15 minuter.
Det var inte en akkurat tackling, det var bara en kjølskapte skæje. Så i løtene og Tudjo Witchingar av et land møter Edlo og Skalamann. Jannar Fredriksberg ut til André Olsen. André røyner å kjøre den lenge bort fram med her til Filip 4. Kommer Filip 4. Inkast til Skala. Valerian. Vi gjør til Jakob. Og en bølter fram til Ari. Og Stremnes her i Ebe Streimor og TBF Sora Røynspela støvan bleven 0-8, altså 8-0 til Soringane. Ari og Jakob, og så fram til Mihau, og her kommer Hennes Mittlen. Ja, det var Edvin Orsaka. Og til Bo Eriksson som skåret for Soringar. Han har skått noen mål for i år, og han har avgjørende spillere nå. Mihau atter til Valerian til Jonard. Og så Edvin Jørgen Gavartov, kvett. Han spiller han ut til Ari. Så kommer innlegg og godt innlegg, og her kommer Brian først da, men Bøltren, han får kjørtelig kausa Bøltren, og han får sånne ekra meter over søgnet av Allugava. Så Witching går frem til sin første utskifting til Hans Paulus Samuelsen som kommer inn for Hans Jørgen Joros som får ut ved Skia. Så målspark til Witching. Han teker han stått, han trillar han ut til Hennos sin Latla. Gerst Hansen. Han chippar han fram til Filip. Filip røyner å dribblas i jøknon, men han får et innkast på Turtu. Harspress av Valerian som får skumpa bulten ut. Så det Arthur Gerst Hansen som kommer fram. Han kastar bulten. Så för så är Witching och Nick var mans framme till ett inkast där. Inkast. Gert Hansen hade han här vinna skala med först och så är det så jag hade att en skala med som färsnitta bulten och han kommer åter till andra skango. Han kastar han kött ut till Jonard. Her smar 20 minutter før nedstøvan i 0-0. Jakobsen vil lenge velte fram mot Mamuka. Han renner kapp ved Erling som røyner kommer av bulten i det, men han neste vi han så har han nødt til å tekke han, og så røyner han at finta seg bort ut. Han får spalt bulten til Fraua som her er en øyelig hør takling, men han får ganske fætre av bulten, men han legger dekan og legger 4 i støvne, og så sier han akkurat vi Delmaren og Delmaren ber han lukka slappa løsen der av. Så det Hans Paul over frusparsen Atla. Og så en lenke bølte fram til Sølva som temer han vojer til Hans Paula. Her kommer Jakob Mittlen og sparkar bølten bare høgt og lengt. Og her kommer Hennos Mittlen og Hans Paul røyner at hemja bølten til Laval, men han finner ikke hardt. Fra Jannar Fredriksberg. Malreveren som enda i Batchnon. Valerian til Jakob. Og en lenkan bølt fram til Brian. Og her fra Brian og Atle. Han bølten vann Brian, men Witchingar får fætra honom. Så det Soren Angel. Har Halojan og stegger honom, og Soren får fryspark. Til 20 minutter ferdig her i støvan 0-0 i middelen Skala og Witching. Det har ikke vært nekrer større målmødlegere enn, så vi bojer lukka som stadigvæk etter dette for å åpnast, og som onker har sagt, så brøyda måldister. Søren Angel, han dribbler fram i øynene og er taklet av Peter Jakobsen, og bølter inn for det til innkast.
Så det Sölve Vatnamar. Och Wichinger flyttar sin drar fallet fram. Hans Paul till Sölva. Till Hans Paula som röjnar chippan och på andra skanko men kanske oj så optimistiskt att chippan här för att det andra ständer in i mållinjen så han tar han bara latt ner. Andra skippar han längt ut. Här som bollen för där till inkast till Wiching. Hannos kastar kött till Froa. Froa efter Hannos skjuter han högt och längt så här kommer Laval. Och att det gott vägspelare Jakob Jakobsen som flyter Laval och så tar han rätt framåt att han kommer väl fram och mina nu. Till André åter till Jonard. Jonard åter till Peter. Ari Olsen. Spelar Brian Jakobsen i dybden men han är i kapping vid Erling och ja, är helt att Erling har bollen ut men linjevägen dömer målspark så han ständer oss inte närgen ner. Så det är Gerst Hansen. Gerst fram möter själva men här kommer Valerian i mitten och så är det Peter Jakobsen. Så är det Saulen som har skott in i hela skala så det är fint fotbollsöverlötning så är det Ari Olsen. Han kommer att gå stå här. Och han kommer en inlägg som Hannos får inte det av spelaren. Ja, han får det av lugga. Linjevägen har inte slagit upp men Hotna spark till skala. Och därför Edvin ut att attacka. Och Valerian och Jonhard och Jakob och Negumans kommer fram vid. Och så kommer inlägg härifrån. Och han kommer väl en fyra kvar det här och så är det ja, är helt på att det var mål nu men Angen kvartslinje var jävla domar de in i här att det var en stor möjlighet att skala. Han dansar lite sin där och Angen för skott ordentligt han och tar så få skott och han så ja så får han akkurat inte de linjerna som domarna så jada så att det var nog största chanser som över i distan här till. Och till skala som färdan. Det kommer att Hotna spark som var väl skott i en fyra. Hannos vi en längre boll framåt Philip som Jonard fiskar från honom så Jonard till André till Jonard och så miss Jonard bollen. För där Philip gör en gåva stå han missar bollen och Frau fänger den åter och en hörd tackling från Peter Lavichinga får bollen åter. För där Filip Georgievich han släpper båda första och ut till Gerst Hansen. Gerst Hansen vid en inlägg och här är bara Hans Paulus som så ja så luggar vi över in i här. Så kött kan distribueras till och 4 minuter sedan att det inte är en målmöjlighet här värre och så är det 2 kämpestora kvarsen ändå på en minut. Skala som helt att se av bollen innanför mållinjen och skår men domaren dömer inte och så får Watching gå fram och så Hans Paul luggar vi att skåra. Det var nog mer en värre följer en headare från Hans Paul. Han bollen detta ner till han och här är Hans Paul och jag hopplar det. Han gärna goa fint och så en goa Alvin går mot Gerst med Gerst. Fall vurderar bollen och bollen för det att linkast. Distren vaknar ju sin nu. Och kommer några tacklingar och några flotta detaljer. Ari Olsen. Åter till Jakob. Jakob till Peter till Jakob. Lloyd där efter kunna spela till åter till Peter. Så är det Sölve som pressar väl och får karbolten där till inkast. Inkast till skala. Stövan är alltså stadigt 0-0. Det har varit 2 större målmöjligheter nu i så sista lötna. Och i banan för nu bollen är lyckas som alla linjerna. Och Stöven är stan i då alltså att i Strömnäs är Soringar 8-0 med Dröb Ströme och i Fåglafjärd Stövan stadigt 0-0 mellan UF och HP och Målsjö Väster och KI tar börjar inte för nu klockan halvgång. Så det här är kvar jag löt om. Här är Ösne 0-0
Och Soren spelar bollen ut till Filip. Filip till Sölva. Sölva in till Filip. Filip åter till Sölva. Och så vill han väl pressa av Jonnard som får bollen ut till inkast. Gerst kastar inkastet fram till Filip. Och så är det ett inlägg, men här är Anton Wutchinger att få Fätras bollen. Och Ari Olsen, han hoppar näkrar och så sparkar han längt upp i luften. Och så är det Mamuka och Hennos. Och här kommer Erlinga hjälpa Hennos, men Mamuka släpper laser. Han spelar Brian. Brian är en gåvars stov här. Han är ganska helt rönsamvattler, men han dribblar det som spel till Ari. Ari skjuter på mål, men här är Negumans 4. Bollen till Brian. Brian vill harspressar och Sölva. Sölva tar bollen från honom och som Peter Jakobsen vinner tackling. En kast till Wutching. Erling Jakobsen. Atle Gregersen. Skala men är skjuter på plats att bollen för ut. Jag skulle inte fängas några omställning. Tar jag var sen just väl. Tar där spalt. Tar stanta väl av bollen och halda med också Lino från Ekon Jansson. Så kommer han Elving fram till Laval. Han är harspressar av Jakob. Han ångsvägna här han så stadig bollen och Salve för stävja nu. Salve han helter på bollen och helter på bollen över tacklar men släpper laser så är Gerst bollen i höger och ett inlägg. Nu var folk här och Frauer bringar ner och så skjuter han på mål, men här skalar med en 4 och så köttar där bollen ut i fältet. Så är det Mamuka och Soren som kämpar med andra bollen. Soren spelar till Filip. Han är onside och så kommer det inlägg och här är Frau Benjaminsen och för foten av bollen och han får akkurat på mig. Hade han kela i lägaren utanför AV ut. Det stränder öppna över Ludsintor och där kommer några chanser i banan ändå. Och det är gott, och det är alltid gott att få mål i fotbollen. Andra ska gå målspark nu. Han känner längt fram. Här är André Olsen som ska han till Valerian som ska han vara till Edvin som vill pressa oss halva och hans Paula och så får där spalt vara till Miha och lugga väl som Hägnesliga för bollen för Boifröa men måltackaren släpper sig av bollen åter. Så är det Filip. Till Soren. Till Laval. Laval hällde väl på bollen. Han var harspressad av Ekon men hällde på bollen och lugga väl. Spelar han åter så är det Atle Gregersen. Fram till Filip men här kommer Jonnard i mitten. Så är det André Olsen. Han röjner att göra en stickning fram till Brian Olsen men här kommer Wutchinger i mitten och så sa det ut som André Lenti och Lutsen skaft. Fick jag inte ilt i armen men tar jag inte röpt om hjälpen så det han är alltså gamla fötter och Atlas spelar vad är utan att få hjälp. Jonnard Fredriksberg inkast till Skala. Han ställer fram i hötte av Soren och så är Fröspark till Skala. Fröspark till Skala. Det är en god stöva kört inlägg. Har Lutsen långt fram igen i Ane. Har flyttat läkra mass fram Skala. Och så kommer ett inlägg från Skala och här är helt längt och Wutchingarna fänger hans Paul till Laval. Han förräkande, han röjnar släppa fram och Mari, men Ari skjuter och den är goda tackling för att gå bollen ut linkast.
Frau Benjaminsen atter til Erling. Erling vi til Atla. Og så løyder det etter spelmølagon. Hennes fram etter linjen til Salve Røyner spennende Paula, men han vil takla av Petter. Så er det Edvin. Så spiller han vel, Mihau sted, men han tar bulten fengar Erling, og Erling lykker vi at ja. Hva sier vi det her? Elias lykker vi at takka bulten, men han gjør en sånn tackling med å Brian, og her var lykker vi at det var farlig. Bulten, jeg vet ikke om Erling ikke sa Brian, men jeg ble en større chans på tror jeg sånn. Men Elias var vet ikke, nå fikk skikka bulten ut. Og det Salve etter til Erling. Filip George til Laval. Laval til Hans Paula. Hans Paula til Gerst og Vojar i første ferd til Filip. Filip røyner å dribla seg, men her er Neiko Mans 4, så spiller han til Gerst. Her kommer godt innlegg. Kvart som her er han også for foten av bulten, men ikke mer enn at gang og legge seg ned og teke bulten. Andras gang går vi gjennom lenge om bulten. Han vinner Erling, og så vinner Soren bulten neste bulten. Han vil skumpa av Edvin og fryspark til Witching. Båje vennjerne standa og røyna dirigera linjen til oss her, og standa lukka som utja kanten og søgn her linje. Her sin bulten være vi ut, men Ari fadna, og så råpa det røylt om fryspark atler. Og så er det Brian Jakobsen som hegneslig litt frambom, og så går han mellom bøynen av såren, men ferdig små bort tur tog. Og har presset øyelig av velskalamennene, og få oss ned innkast på tur tog. Ari Olsen. Ari, atler kastet kjøtt, men jeg var ikke klarer, så kastar han stått til Edvin atter til Ari pressar av Salva, så spiller han bland Petter, så er det Erling som rådar bort og bulten for utlinkast. Ari Olsen, inkast. Kastar han fram til Mamoka som snittar av Ojar, men han er hvis ikke fremst så nast fremst med år, så er det bare Wutchingart jeg kommer ut. Erling til Atla. Her er oss Balter. Han er 4-3 minutter av 4 lager. Støvan er stadigvæk 0-0. Det var jo 2 større chanser lukket som slæ, og så gjerne er vi ved å lytte sin tamt dator. Støvan er den til her at Soringar er stadig godt 8-0 med Drøm Streime, og vi får glad for det her, og IFO Habespillet er 0-0. Så er det Brian som snittar bulten vi men Hennos för Fätronen. Laval røyner legger seg bulten, men han er hardt presser av Jakob. Valerian til Petter. Og han vil ikke presse over nekka særligt, så tar slippet av bulten her etter. Så er det André Olsen. Men André spiller han til Gerst. Gerst inn til Laval til Fraua. Fraua og da vant til Soren Angel. Soren Angel vi innlegger noen, og her er Andras Gango. Mihau, men han vil takla av Gerst. Gerst kommer litt sin ut av posisjon og forfattere bulten. Og så spiller det så vel bort som pressen og skala. Og han tar bulten få av Wutchingor, innkast Wutching. Så var han ikke kastet til, så skiftet det bare kastet. Kanskje han finner noen. Hennos Jakobsen. Røyner kastet fram til Sølva, men her kommer Ari Olsen i midtelen.
Och Hennos Atlas har kastat längt, han får köra räddningar för. Här kommer inkastet, han kastar han till Soren och så Soren först lite han var men här är Jonnart som för priggarna Lucinder så är Filip han dribblar att till backlinjen och chippar han i fyra och här är Hans Paul Samuelsen som inte får ordentligt skott av han men skadar med en rodda borstor och bulten för ut till Hotna. Hotna sparklig watching. Watching han är lägga neck för i debulten tar flytta neck folk fram och Rösnen finns neck de flesta målen så här jag på debultar. Så det är hållt sig näka som tar av lagt ända i vet hur drar träna. Hennes Jakobsen vinner nu. Och han kommer väl en fyra kvar här Gerst och så är det Laval och han hela bollen och så häver andra skank och bollen han fick inte vänt sig så han prövar helan och räcker bort och andra skank. Så är det skala genom omställning och tar sända bollen fram till Mavuka men han vill tackla av Erling Jakobsen. Och Erling kommer väl att och förfätra bollen. Så är det Laval. Ja, det Kina Laval in till Fröa Benjamsen. Fröa vi är till Soren. Soren in till Sölva till Gerst. Gerst till Sölva till Filip. Röjna drar spela kött och kommer halva vägna förbi men Jonnart han är snackar unglinja en fotbollsspel han drar spela och väljer som han ska. Och för inkast bort ut. Och kastar han längt men här kommer Gerst i mitten så är det Valerian och Laval som börjar som bulten och han får skala med en fettra. Så får skala med en Karbulten ut men han får tyvärr förtar det ut till Hotnasparsk. Hit Hotnasparsk blev det var en farlig stöva som uppstod av tog så och som jag nämnde ta så är det näka av specialiteten och Chavutchen till debultar Hotnasparsk, Frysparsk och inkast. Och skala men ta alla man satt och välja och det är ganska schubut. Hennes Jakobsen, Hotnasparsk. Här var Negomas för upp efter bollen men Anchen för Vätran. Och han för ut till Malsparsk. Malsparsk till skala. Andra Skango. Här skjuter han högt och längt fram. Här är Brian och Fröa Benjamsen. Fröa fär så och gärna tackling sparkar bollen väck. Och till Jonnart. Så är det Brian Jakobsen ut till Ari Olsen. Ari fotlar för och inlägg och här för han får på inlägg var och ja helt för watching så glöjer Edvin och igen för fästra bollen. Så efter Fröa för sparka bollen ut till Hans Paula kör längt fram och här är Angels för fästra honom. Gango skjuter han högt och längt han kommer sin ut ur mål så han ska inte undvika byta stöv här. Så det är Edvin och Fröa som börjar som bollen och tar duellen av han Fröa men skala för bollen natter. Det har spalt i 4 minuter. Stövan är 0-0. Stövan är 0-0 och det är stränn hej hoa vakna Lucinder ta och en går halva timme var färdig 25 minuter var färdig ta vårt första år möjliga och bara inte men så gärna han lyckas som saunar Lucinder åter. Kanske är det watching andra som kommer till farligare stöver men ska alla ha fänga några bollar och ha varit någon omsättning som helt säkert kunde Givi och Lucinder Marvis hvis väl vill det till. Så det hans Paulus rönnar spel Hennos men bollen för det. Ari Olsen vingas nu. Det ser mästra av Nekvon stoppen och bollen för ut och Bertil Hotna och Malsparsk och inkast. Och
Som jag nämnde, Arne Distrin börjar så här och Berglin bruk för Ötlund 3 mot Stinon, så det måste för att lägga sig in de år 4 jag får his 3 Stine. Så det här och satt till Atla. Och Askvarn är rösten kommer ut av skalar, eller till skalar, hit rätt diste. Och vi låter ni att det kanske inte finns allt det som det är Atla om, men efter till rösten gå i fotboll då man spelar gå en defensiva fotboll. Så är det Laval som snittar bollen vi gör och Jannar dator till Gango som spelar utåt till Jannar och Jannar nödder att köra längt och handlar bollen för Soren som spelar Atla som akkurat för lagt han och så dator till Soren. Och Soren missar bollen till Peter. Och Peter missar bollen dator till Soren. Det är mest distan av Lutzinder. Det är näck sån nej och provokera i bolltapp och tennis kallar man då provokera i filer så är det Sindre att och det. Och där man Moka som lägger bollen väl out till Peter. Och så kommer en länk sändning och här är Bär Erling som tar emot men han skallar han bort till Mamoka som vill pressa våra Froa och bollen fer till Gerstansen. Erling Jakobsen. Linje hade då lite center ja det hade luktande dister bara vi motsatt om forstegn någon senast om för här skala tog mot KI och för 8-0 lunche in till Isak Simonsen vid en knallskotte fick Jauna och Isak Simonsen George mäta igen att avgöra disten till fördel till KI och i evtoine och KI vann han disten 2-8 och i gött och spalade på 6-3 och spalade Watchinger på 6-3 och tantisten vi har Watchinger lunch att för men få ösnen kämpas jättor och i disten och vänta dem till sån fördel och var 18-2 har ju 15 minuter var rätt och ända vi vinner disten 4-2 så Celine lyckas som har kvar komma till hända disten vi kvar så i någon humör eller vad man ska kalla det. Skala ska inte utföra som stå att och Watchinger vill jag gärna spela Lutzinder bättre än det gör då och helst vinna disten utan att göra det så dramatiskt. Så det skala. André Olsen röjnar chippan in men här är Ungen som för ett rum att det var annars en fin mening från André. Hörde hans Paul Samuelsen. Han hur omgången har spelat till så han spelar åter till Erling. Hans Paul Samuelsen han gånger och ja det är Sindre av en sån det är gängar över bollen och då trackar han bollen. Så är det André som tacklar Gerst och har bollen ut linkast. Men det är inte bara det här att det är då fan mål då i ett lunchen mål. Så hinner Disney för gång här är bara 8 mål kommit och det är Soringar som har skårat det. Här är 8-0 till TBF Soringar och till Boje Elsson som har skårat det med Dröbe Ströme. Och vi får glad för att spela OIF och Happy här är 0-0 och i Sörvaj spelar Nollsjö Väster och KI och här är Öjsne 0-0. Så det är snägg målskotten här ja, fyra halvläge för att vara livor här och i Sörvaj är distrin bara 15 år gammalt har börjat klockan 12:30. Här är vi affär om tojna som ska spelas om vanliga toj och till Hotnas enkastle watching och så är det själva vattnar som skjuter på mål och han fär ett Hotnas spark till watching. Och att resa vi här skala alla männar atre. Watching går av en man hängande av mine men annars lite att alla männar fram. Och då lägger sig tätt in till målmannen så det är så att tätt inlägg. Själva vattnar man inlägg någon hade lite väl en video här är Ganko som för hand med bollen men ut till Filip och Filip skjuter på mål och här är en skala match för till André Olsen. Och kör bollen ut till Hotnarspark och hinner så inne. Så ska Hennos fram med attacka.
så backar Sölve. Annars välkommen ut av gång och han får boxa bollen längt ut, men Filip sender Näkaleiser för skotta och det är bara en skada med för det att det blir en större chans så det inlägg för han så han kommer längt och här Gerst och Gerst får bara hade han och Karin till Filip på bollen för ut åter till nytt Hotnaspark. Och så skiftar det åter om så för själva fram att jacka och Hannos för åter. Och där man lägger 1 minut och 13 nu. Det vill säga att höjen är ödel för närvaro av färden här i förra halvlek. Stövan är 0-0 och här kommer Hotnaspark från Salva och här är mål. Gert Hansen. Och center bort från och bollen svävar öliga lunch och sånt och han är för höver så kan gå och vi återstång ständigt Gert Hansen. Och det är inte det första målet han skorar. Ja, det är nummer 4 eller 5 i år och han är helt säker vi till att Gerda Witchinger skorar såna mål. Han vill han inte kastar inkast som gör mål så är han som skallar bollen i alla fall vidare ett låg mål och Schalt om han är inte att de största mannen i fotbollsvärlden så är han krutstärskare i luften och han skorar till 8-0. 8-0 och det är point Arne Hallag. Jag vet inte om tar släppa centra och så är det till. Alltså 8-0 till Witching och det var Gert Hansen som skorar. Och tar bollen upp och så flyttar Alex Trolaj. Alltså 8-0 är i halvleken och vi vet åter om 15 minuter vid 17 halvleken.
Ja, så vi dator under Møyre Chatla skala. Linjer av in Natja Vettlen. Domaren kommen och ja, inte alla spelarna tar det av vi. Det är en länge tajner så att man har genka. Støvan alltså 8-0 till Watching och mål i Gert Hansen. Och det var i sista minuten i förra laget. Det var i övertiden i förra laget. Det var ett hotnaspark som kom högt in fyra och här stod Gert vid attarstång och lyckas som bara skompa i bulten inom strikna vi hade någon. Nu uthållnas Alex Trolay, han flöjt där för att få spelaren in av Ötlen och tar halvt det det första som kommer inom linjerna nu. Watchingor var nöjd att främja en utskiftning nog så 12 för alla. Det var 18-15 minuter att Hans Jörgen fick en skea. Det såg ut som en muskelskea. Han lägger sig ner och ber man bli skiftat ut. Och inför han kommer hans fall samman sen. Annars det Line till Somo som börjar disten. Och det för skala till och i mål. Andras Gango och Ari Olsen, Jakob Jakobsen, Valerian Ljubashvili, Peter Dam Jakobsen, Mamuka Toronjatse, Mihał Pribilski, Jonas Fredriksberg, Edvin Jakobsen, Brian Jakobsen och André Olsen. Så Witchinger, Elias Rasmussen, Hanus Jakobsen, Atle Gregersen, Frau Benjaminsen, Filip Georgievich, Själve Vatnamar, Erling Jakobsen, Hans Jörgen börjar inne men skiftar ut och för handen kommer Hans Pauli Samuelsen, Soren Angel, Gert Hansen och Adesina Laval. Och till Witching som gör bulten upp här och i 17-0. Alltså 8-0 till Witching och det var inte så rävliga några chanser till Negmören till. Det var en chanser här skala lugga som helt att se av bulten i mål men han var inte vinkar eller dömd inne och så startade han så bjärka och all linjerna. Så det Philip som rönar spelar, han spelar med bulten för det av linjen. Och bara inte att han har till att vara Witchinger som har en öliga större mål av som också blev bjärgar av strikene. Och så såna i distrin lugga som man har lött och det blev näkrar sån här nägga stöver här tempo för urdistnon och så i första minuten för alla just då fick Witchinger Hodnaspark som tar ja det var faktiskt tror jag Hodnasparkar det och så för bulten i mål. Här vi börjar på 17-lag och det är Elias Rasmussen som ska ta målspark för Witching. Han täckte stort spel till Erling som vill pressa sin drama Moka men tar spelar sig bara väl bort ur Witching ner. Så är det Frau Benjaminsen till Atle Gregersen. Och jag tror en distor som och syndemästare av att det kan ske med vilket distor tar det och ofta luts inte linare men de spelar ett lomma och han häver hoa lugga som blossar sin dropp kvarst och där kommer ankra tacklingar och där kommer ankra stöver i banan och låter hans Paul som Röjna spelar Filip men här kommer en väl spelare fyra och han får fätra bollen natt och spelar till Salve vi åttar så ju till Laval han får handa bollen och så kommer inlägg men här är bara Skalamän och han skallar bollen till Salva som tyvärr för Witching vill harspressa och inte färskåta. Så är det André Olsen. André Olsen in till Mamuka till Edvin men han tar bollen tacklar Frau så är det Laval som ja hade var hade sa sin stått lite bara från en tackling och kvargen rackbollen och det enda bara vi att då en 3 med kom in och tog bollen och så är det Filip Georgievich han röjnar dribbla han är ju inte han hejar sinter nämmer i omstöver i möte med 6-3 då eller han kanske nämmer ganska till sagt det är bättre i möte med 6-3 då är det han inte ordentligt finns det inte på samma vata men han prövar det är Jonas Fredriksberg inkast nu han kastar han längst fram och så är det Soren som får upp och skallar han och det är Peter och Arthur Soren och André och Arthur Soren och så Peter ut till Ari Olsen. Det ska alla ha bult nu. Och i löten är det Witchinger som är russlite. Det är alltså 8-0. Det är alltså 8-0 och här kommer Filip i en tackling och han är akkurat för söjner och tacklar
Tackla Jonnar Fredriksberg, frispark. Jakob Jakobsen med en längdboll men han tror Erling upp för men Edvin för honom. Edvin Rönners släpper för boy i näkrar men här får Negomans 4 och så där Frau till Hans Paula. Hans Paula han är alla några spela Filip men Jonnar till Lise Stone och för bollen och så är det Witching går efter Rickor Robador och till Soren som färdspalsar av bollen och harspressar av jag var minst 2 skala men så är det Fröe till Hans Paula till Laval till Hernos till Erling får ut till Gerst till Soren och till Ångan Skala av bollen Mamuka Amine till André till Peter tar halta spel brott Skala tar halta li ölja brott så är det Ari Olsen han släpper för Boy Laval men spelar till Ångan och så är det Gerst som först av bollen och han röjnar spela Laval och här är Skala med vittlen och i löten är just hes ner början av 17 löten det för vi Nek sned i bolltapp och nek var sned jag stöver här spelaren öpressa i missa bollen. Ari Olsen till Jakob Jakobsen. Laval skompar han och ger frispark mot Skala. Frispark till Skala. Och gör när Gauar stöv och när 5-20 meter från söjlinjen och 35 meter ute. Och ett gott steg att köta bollen vidare till tormännar som är fann fram Brian och Mamuka och Saurier. Peter och Dam Jakobsen är röjsne vunnit sina luftdueller i fotbollstre. Så tar flida folk fram. Så Jim Inledge han ligger väl och här Fröel som fär foten av bollen och kör han ut till Hodnarspark till Skala. Och till Edvin som får ut att täcka. Witchingar har alla mans 8 Filip Georgievich attre. Så Jim Inledge här från Edvin och han kommer högt och väl för Brian och här är Hennos som ständer och vi ståndsna och fär korbolten i det av till 8 Hodnarspark. Hodnarspark till Skala. Det var en luktande stöv att ha Witchinger skåra. Jag fick 3 Hodnarsparkare, ja. Och till André Olsen som får attacka Hodnarsparket. Och han kommer högt och väl en 4 här och 2 Skala men så skall han. Jag hade det Valerian vägspelaren som för hade han och jag stod där i fjärde och så skall han på men han är Lucas som han blev pressad av de mest som är sina egna spelare och så det själva vattnar mer. Han räcker sig ut för det Filip Georgievich. Filip prövar att dribbla och flatt inlägg som Gerst färfättra. Gerst släpper för den första och kicksar Lucas som tar gör och ätla och så är det Mamuka för jag har som bollen för det och Gerst kastar till Atle Gregersen. Atle Leiter efter en spelare till. Han vill inte harst pressa och så han är vår gå att hitta och Leiter. Spelar han var ju till Gerst och in Atla och tar lätta Lucas som Atle har bollen och så långt han ner här att så Jerry Witchinger så står han ska men här prövar han oss vi när sker en delvering men här kommer Skala med vittlen så är det Mihau med Erling och Hannos och han dan häs för Erling bara starkare och skärma bollen och där
Malspark till Witching. Elias Rasmussen. Han spelar stått till Erling och helt inte häs för ordentlig press av Erling eller Atla. Tar få att höja att värdera så det såren så tar en press och han kommer med en längre boll till Laval. Röjnar denna och här han får bollen och jag går dömt lockon till jag kan ska illustrera väl så stund och jag hade så att det var sin Eva Sanko 88 men Witching fick hotna sparke. Witching går över hotna spark och det skorar då på i förra laget till 8-0 och häst för det Salve som täcker hotna sparke. Och Witching går flytta nekfalt fram och skala av alla man satte så tar han hotna spark och han kommer väl för och så den kommer väl upp till bollen pura och pressa över och skala han näka längt vid så inne och att det är ja faktiskt en större chans än han värderar själv och räknar vi. Ölja fröjer och laser han kommer upp till bollen. Malspark till skala. Andras Gango. Andras Gango skjuter malspark han. Det ska gå att och så kommer längre bollen fram och här är Søren Angel som skallar han. Och det är Jakobsen som spelar Attor till Gango ut till Jakob och hans Paolo lägger ett Ludsindra press av han och så får Jakob fått lära fram ut till Valerian. Peter kommer väl fram efter men han ska älvra bollen så spelar han på inte fötterna av Erling och så ger han frispark med att Fröa stått att han har. Stövan är alltså 8-0 till Witching. Och vi får glad för här och jag får ha spelar här i Stövan stadigt 0-0. Och Sörva är här som Norrköping Väster och KV spelar här för över halvlek och nu kvar lött och här är stadigt 0-0. Och i Strömnäs spelar Ebbe Streimor och TBS och Sora i Rhein och här är Stövan 0-8 till Soringar. Femte distrikts nomfärden blev spalt av Sjustvik och det här var mellan B6 denne så och han desten vann B6 och 2-0. Tar skulle ju spela en stejba final och lejer det igen så tar framskånda sig hända disten. Så är det Jakob Jakobsen fram till Ari Olsen fram till Edvin ut till Jonard till André Witching han lyckas som boja bara in till Lane Alving kommer fram och så och lätta tar det här av bollen sin dörr och så kommer en Alving fram i mitten och Gershudran bara längt upp men han skallar Valerian lugga som till Salva och Salve till Filip och Salve kommer lugga som bortgjort. Jag tror inte man som där så det Salve han är gåvar stöv och han spelar hans Paula och hans Paula åter till Salva och Salve är gåvar stöv nu och han skjuter på mål och bollen fer ut till Hanna spark. Där kom då väl bortgjort av och mest som ensamadler i stövne så är det Witching så skala som på främre en utskiftning utför nummer 23 André Olsen och inkommer nummer 25 till Leivor Johansen. André dacht innanför förra han har tillskjut till armen lugga så igen och han är ganska mera förstörd ut igen han är värderar själv. Det är alltså första utskiftningen till skala. Ja, så Leivor Johansen som kommer in och till hotna spark till Witching. Själva vattnar var för att ta hotna spark. Och han kommer tatt in av malen och kvar här är Peter Jakobsen så detta är till Filip som gör det till förhållande och han skjuter och han vill pressa och räcker en skala man och bollen för ut till att hotna spark att rätt. Häsförreda Hins och Jan och till Henrik Jakobsen som ska täcka. Henrik Jakobsen heter i bollen och åter har Witching on the negamans framme och skala alla man satsar. Och det är ju störst jag Witching Jardim inlägg och här är öli bara där men det är så skala som för att stäva bollen och ta komma väl för och ja i 2 minuter så får det kort bollen åter till Elias Rasmussen och Witching on. Erling Jakobsen. Och så skjuter han en längre boll. Han
snurra skajvan vi i forhold till kvart Filip i Atlas här. Han var annars en gåvar stod här och så kastade skala inkast kött och missar bulten så är det Laval och han kommer förbi Ain, han kommer förbi Tvär och han spelar efter till Hennos och Hennos ja, Sintor sned åt färra röjnan i allvar bulten men det kickar så då skala och ja, här är inte frisparks i dammaren och så missar skala bulten alldeles. Tar Soren och Brian lika som igen är närdes det och bara detta och Alex säger nej här är inte frispark de spelar och är. Hannes Jakobsen att till Erling. Erling till Gerst. Och så är det åter som förr i snallöjsen här där bara trilla mittelsön och han pressar där. Så är det till Soren och Soren till Gerst. Gerst regnar sig att han längre bort men han för det och inkast lokala. Till att ta då kött till Petter och själva rönar pressa Petter men Petter vänder sig från in till Edvin att till Petter. Petter till Leivor som akkurat kom in. Leivor till Brian till Petter. Så här där några goda sammanhängande hjälvingar här. Ari att till Leivor i inledningen han räcker väl till Mihau och Mihau lukkar som känner för både den första och den nästa och färre ett hotnarspark på tur då. Här till Erling som färt tacklan ut och är och ett lag. Annars kan det se för att mål att inte 0 Väster men TBF Sora Rain har skorat till 2-0. Hur strävde sig? Alltså 2-0 till Soringar. Det är hotnarspark till Skala. Han kommer väl en fyra här Soren som skallar bort och så för Filip att stäva bulten. Han temer han helt rätt han den här färran inte och bulten för det. Det är annars en god möjlighet att kontra men och det är Janard. Åter till Valerian. Har spelat får inte Middelsen nu skala. Har här så jag till bollen lötne. Edvin till Leivor till Jakob. Det som får bojda första pressen spelar fram till Brian förväntar sig i bollen och Rönnö spelar Miha och Leisan men som Erling Wittlen och så får skala med bollen efter Ari Olsen. Ari åter till Jakob till Valerian till Janar Fridsberg. Janar på tvärs till Jakob och så är den gå Elving Ginamina så Mihau han släpper laser från Soren och så gör han gå han har gått skott han kan gå pröva och han skjuter oss nu och Salve fick ganska akkurat tacklan och bollen ändar till Elias. Hans Paulus Samuelsen. Spel runt Sibaka Vittar. Atlet Lärling. Det är Watchinger som är framför så så långt tar det av bollen så skorar Skala inte så tar trillande mittelsön att det är så. Och nu börjar det pressa ut sin Skala och så spelar där bara lugga ut och in åter så är det åter i somstöv och atlet till Soren Röjner spelar fram till Gerst men Skala med får lucka fyra och så åter till Atlet Hans Paula åter till Atla. Och så är Hans Paula Amina i bollen och så Elvin går till Gerst. Han är öliga gav tog men han bojar för långt här. Mamuka kommer väl åter för bollen så är det Petter Jakobsen. Petter kommer förbi själva och på tvärs till Leivor Jönsson så ska han lägga hans framme. Och gott inlägg från Leivor, han ligger väl. Nej. Här är inte så nästa bollen och för och det är backlinjen. Gerst fick oss inte riktigt stövna men Atle Gregersen. Erling Jakobsen. Så trillade runt åter.
Jag tror jag går bulten fram med Laval. Han vinner han men tar skalamänner är första i torbulten och det Larry. Lötner där skala som en näggmästa bulten. Watching går fair shortly kan hänga samman. Det Petter som räknar vi länge av går till Erling i mitten och skalar han åter till Elias. Här är stövan 8-0 till Watching. Vi har spalt i 20 minuter i 17 laget. 18-20 minuter. Och i Strömnes är stövan 2-0 till Soringar med Dröbströme. Och i Foglarfri är stövan Stabæk 0-0 mellan ÖIF och HP. Och Västra Dongasand är stövan 0-0 mellan Norska Väster och KI. Tandistren börjar i en halvan timme satt igen här inne. Så här är Hållagörlöt nu. Så är det Janart. Och så är det Mamoga som Lukas som kommer ut troblagar här. Och så Sölve vid bulten. Och tar det också ensam att Sölve och Laval. Och så tar vända bara vid att vid bulten. Och så är det en angel ut till Filip som kommer väl för Janard. Janard satsar sin deras tacklingen. Och så kommer Filip in 16 meter och han prövar ett lätt inlägg. Men här kommer Peter Jakobsen 4 och kar bulten ut till Hotnarsparsk. Hotnarsparsk till Watching. Hotnarspark till Watching. Till jag finns ju flera Hotnarspark och det blev var inte farlig för affär och tog komma väl en 4. Har det varit en stark på Hotna. Så det Hannos vi inlägger någon han kommer tatt en 4 och tar bergas sin bollen det ut till Salvi ut till Hannos. Han lukkar som chippar en 4 här. Atto Gerst Hansen och så Bjärga Dora Strykne och Atle och ja, vad händer där? Här händer inte. Tar får skalla bollen ut fra och så är det Søren Angel som får bollen. Hannos satt till Salva. Atle är verande framme så han är halv skala med så det ska stå till John där finns det mål med skala. Han är bara ett boll någon och så rönar han att Häggneslian att saxa bollen lock short och så är det Filip Georgievic och han skorar 2-0 till Watching. Tar hött och folk fram Atle Gregersen ja, jag vet inte vad han rönte det så stått det men det enda är att han lägger bollen ner till Froa som fintar i ögon och trillar han ut till Filip Georgievic som ikke gjør noe høyest på tur, og han smekker han ned til 2-0 til Watching. Og så her tar Dissen akkurat der som de vil ha han. Tar her Dissen akkurat der som de vil ha han. Tar føra 2-0 og her var godt støyr av skala i hver støv. Og så til det var akkurat som gameplaneren sa Samalere kanskje jeg har vært. Filip Georgievic viser noen 3 mål i år. Som han själv säger så skorar han bara att det bruk för dig och hinner bära målen som han har skott jag vet 60 så och i det har han så skorat till 2-0. Jakob Jakobsen till Valerian. Alltså 2-0 till Watching här av skala och vi har spalt och så fänga Salvi en boll och han är ensam att med man kan göra han skjuter och gang och Storbjärgar. Salvi skulle kanske ha tagit lösen upp det här var och ja alla för en halv andra med över vi och någon och Laval var nog så fröjer och men tar man kommer in i 16 meter in en med drön så tar jag första jag skott på mål. Hesa lötnas här det lötsen ut som att det Watching som luggar som lägger sig av distan. Jag får lära från en väldigt spelare till skala ända vi har själva för en champions nu spelar stort och så ja, det var en alternativ mat i att ta hotna. Det var lugga vi har blivit akkurat och så den Salve bollen upp och spelar natur till Elias. Hes för Atle och på plats att han valde inte att boja framme. Schalten där var ju ju mål senast så och nu lugga vi att hans Paul läser stövnar att och för bollen från Jakob men han skallar natur till Gango ut till Lever in att till Jakob. Och Watching han tar läggas ju ja nästan tysk formation så väl där läggas sig där välja tar förra förrätter och sanda väl har förra ju 2-0 och tar vi där spalt och
Och jag är när 3-4 minuter. Jakob Jakobsen till Valerian. Här att Gerard Riske avwatching så tar släppa Lucas som har bollen tar lägga lite press av bara så där inte spela fram efter och så då spela fram efter så är Søren Angel Øya klarar och vinner störst alla luftbollarna. Självt om det inte är att Negvar Malmölagar så är stående 2-0 till Watching och det kommer alltså mest som att han har debelstöver. Mål till 8-0 kom att han hotna och mål till 2-0 kom. Ja, det var att han har hotna men bollen föreligger som ut ur 16 meter och blev skotten i 4 och gav mål. Så Erling Gröner Elvering men hon ända vi har blaggat ut till Hans Paula så Hans Paula till Filip på tvärs och Filip åter för Bojanart. Nu är Filip Lucas som kommer igång. Han spelar åter ut till Hans Paula. Han röjner legend till Attarsång men han räcker han också ytla och bollen för Bojanart. Att det var åter en större chans så det leder till att Witchinger har funnit täcka det nu och har spelat kött fram efter och komma väl för Bojarna nu. Kan gå vi en målspark. Och här är det Leivor som färger en luftduell vid Fröa men Angen är de färran det enda vi hennes tar bollen långt rättare och så spelar då sig ut ur pressen och Jaskala och tippar fram till Laval och Laval för på mån och för på 2 och så gör det frispark och ett lite frispark till Laval Amine. Det är show Fröa kört och spelar till Salva. Och tar halta bara på bollen och kör ner. Och här missar där bollen och kör ner. Det är väldigt av Edvin. Så gör Filip Rusback mot Edvin. Malic har Soringon Shade Jan Krossla till 2-0. Och nu är det 2-8 i Strömnäse. Nu är det 2-8 i Strömnäse. Så Bestreimor tar läggas i halt om där är då att han tar för och tar spalt och Sore för jag tar vart att han 2-0 och eller tar vart att han för i sista minuten och ända vi har vunnit det och det har varit 2 häckningslig mål som Bestreimor fick gå. Det är Danne Soilo som skorar till 2-1. Här bilder efter fram nu. Nu är det Ari in till Peter spelar till Edvin. Edvin till Leivor vid en inlägg. Han ivast inte stannar inlägg. Så är det Brian och han har en flott detalj. Han lägger sig bollen väl till rätt så röjner det att lidjande flokta bollen men han får bara inte vi så in nu. Och vi får glad för det här är stadigvæk 0-0 mellan ÖIF och HP. Så fullfringar här kanske finns sin till Hammarald av Eriksvall och just här i år. Ett lag och i det. Här är målspark och det är Elias Rasmussen som klarar han attacka. Han skjuter han högt och längt fram. Här är en liten duell mellan Laval och Jakob och Laval kommer väl på skjort. Så var det Søren Angel Amine. Hvor er det själva? Tar missa bollen och så är det en god omställning här och hade väl förbi flera mans nu Ari Olsen. Men han är näka ensamvattler och är halt Elias för hand på andra bollen och för vippande det. Han är goda kaos och har funnit Ayman Saurik för Ari tar Witchinger missa bollen av halvmålet och skala men skjuter fram tar straffa kött och Ari träcker förbi 2 till och skjuter på mål och Elias för akkurat hand på bollen. Hodna spark. Hodna spark till skala till Leivor Johansson stekta. Han skjuter han väl en 4 men här kommer Sölve upp och skala väck så är det Ari. Och han skjuter på mål och han räcker ut den första mannen till Witchinger och så är det Laval som missar bollen ut och han får frispark istället för 4. Han får frispark.
Att du gav att du Witchingar tar framåt 2-0 så tar skunda sig smör neråt. Så spelar att röna Sinter hasarderar i Alvering men där har stora det så är Erling och Atle. Det har vi sett några för det. Så chippar han bollen fram och det är inte några Witching men Jakob Jakobsen och så vi fänga så bollen från Peter Laval. Han ger en liten kroppsfint och släpper och fintar faktiskt båda män där som man har rundan om sig och blir så tacklar för frispark. Så är det Witching från Rudskifting. Till Gunnar Vatnamars kommer in. Och han kommer in för Søren Angel. Søren Angel som har gjort det väl av min i det. Han har varit trygg och lovspelaren och han har floppat alltid väl runt. Gunnar Vatnamar kommer in. Gunnar som verkligen har haft en Juggenbross så han spalt några dister i fjör och jag han skått han har skått i alla 6 mål i FA-daltene och skått i 8 i Champions League också så Gunnar Vatnamar han har haft en årlig goda säsong här i år. Så är det goda bollar till Laval som röner avslutar första för men bollen för vi så innan. Kan gå och ta shot Larry. Ari lite grann bomsalva och renner på tvärs av ötlen. Till Janard Fredriksberg. Janard siktar efter Brian men här kommer Atle upp och vinner bollen och så där Witchingar för att stäva bollen tar spelaren. Tar det helt roligt. Spelar runt. Spelar så bort ur pressen. Så Atle kommer fram och vinna. Och han chippar han framme mot Hans Paula och Laval. Laval tar bollen väl ner. Till Salva till Filip och Filip till Gerst. Gerst till Salva. Fröe, Salve, Gunnar. Gott plats av vända sig. Till Filip Georgievich. Och ett inlägg också tulja från Gerst. Så läser Filip spelar väl och rönnar få fätra bollen men ända vi har skala för han Brian lägger sig bollen och spelar till Mamuka. Mamuka hällde väl på bollen och kommer bort ur pressen och lägger han på tvärs till Leivor Johansen. Leivor Johansen innan mina till Miha och till Peter. Så det finns ju folk in i 16 meter. Ari han lägger bollen väl för här kommer Elias ut. Elias som väljer att göra gott så han väljer att göra gott här i 17,5 år. Han är steg väl. Och spelar där Mittelsön. Så Hans Pauli öliga gott plats i Lomanon ut till Filip nya frimersen in till Salva. Salvi kom in i 16 meter. Nu är han öliga läser. Han lägger han på tvärs men Ganko kommer ner. Här är annars spelar kö att han får Ganko att skumpa bollen om och men Ganko är trygg och håller bollen om. Edvin. Han väntar sig väl. Så här har han någon spela till och man stäcker lösen dra. Leivor till Peter till Ari. Nu har de haft en sekvens här. Det kommer väl en 6 meter Edvin vid en inlägg men här är Berg Elias Rasmussen attackar andra bollen. Så kallar där bollen ut. Det har spalt ju en stor halvan timme och det är 2-0 till Witching. Löt ner det Salve Vatnamar som täcks här till Bojne. Och han ska lära hjälp. Annars kan ni säga från att Adongasan DK skårar till 8-0. Möter Norrköping Väster och i Foglafjord över HB skårar med IF. Så satt då
det som man må kalla för favoriterna i ödlom för en 8. Det var Ahmed Mudrakic som skorade för KI att stått att stäcke. Och i Fuglafyr är alltså 8-0 till Habbe. 8-0 till Habbe i Fuglafyr. Och det är Sebastian Pinkel som har skorat. Sebastian Pinkel har skorat för Habbe till 8-0. Så start är mål kommer i alla distan och det sa ju ut i förra laget att det skulle komma några mål, men det är helt snägg mål. Det är 2-8 och det är ständer Atle och Elver är vi igenom Baltrande. Det är alltid stått till det deras Andreas Arnon och Björn. Salve texar kinnarna där av han affären sin drill, det var inte kvarter. Men han är gående hånden här i Nekomans att täcka sig av. Så lötene spelar där vi Tuccio, Mono och Natter. Så skallar Valeri till Mamuka. Mamuka kommer väl förbi Gerst. Och här är Rongen som lyckas mer över till framåt så han spelar till Jakob. Och via han för han bollen långt fram. Ari Olsen. Ari har ser S under det. Han har gjort det gott här ute. Det högre så i skala. Jakob Jakobsen. Och så är inlägg. Här är Ari han fär inte ordentligt lagt bollen som han vill. Och så är det Filip Georgievich för att stävja honom. Och han ja, vi fel att få Ari och Peter lyckas som tacklar bollen för honom. Och så är det Jonnart som missar bollen i det. Inkast till Wutching. Salveras kommer in åter. Så gör Vatnamar Bajaner frispark med Edvin. Janar tar frispark kött. Så är det Jakob han får fotlar för fram efter och ja, han visste bollen och så visste Wutching han gör kött där så har haft en gåva stöv och tar det och 4-5 nu. Men här kommer det gå bollen fram till Laval som tar bollen ner och har ett flott bjärg av andra skanko. Och en flott bjärg att det är Ösne väl spalt av Filip Georgievich han lyckas som chippa bollen fram till Adesina Laval som får lagt bollen och prövar att trilla under andra skanko men andras kommer väl ut och lockar fyra. Har bollen ut till Hodna. Hodna spark till Wutching. Hodna spark till Wutching och skala halda en man fram i hästfär mot Larden. Det har bänt så två Wutchingar. Så är det Hanos. Och ett inlägg där ligger tatt och här är Gunnar som kommer upp men här är Ungen som skallar bollen. Han är lojka vi har fått ja men han är harsh pressad av Petter och bollen för det till Malspark. Det har spalt och gör när 35 minuter, 36 minuter. Stövan är 2-0 till Wutching. Skala Röjna lägger sin till 4. Tar av finns några chanser, eller halva chanser här. Så han är 2-0 mål till Wutching. Men Wutching kan lätta där lyckas med här bollen och ta där och ägnar halva och så pressar där härst, tar där pressa. Fänga där bollen och Röjna kontra väl, men det Ednast ikke kvar för där får onkra chanser på skjortøy. Så är det Jakob ut till Leivor. Leivor in Amina till Peter. Wutching grava alla män är utan Laval att han hur bollen så tar till Lucas som tar sig kan bara vid det här. Och inläggsne vara Lucas som bara stort veck ett stort dator till Elias Rasmussen. Elias skjuter en länga boll fram mot Filip men Jonnard lette bollen för ut linkast och täckta kött. Valerian till Peter. Ja. Orsaka till Jakob.
fram efter med Mihau. Mihau lägger bollen sin dörr upp i luften och förspalt han ut till Leivor en inlägg och han räcker den bara som i dittla bollen för ut till målspark. Så är det Washington som är målspark. Elias Rasmussen med målspark då. Och Elias skjuter han högt och långt fram. Och här är det Gunnar och Peter som lyckas som i distans om bollen och ända vi har bollen för långt fram. Atle skallar han till Freo och Freo skallar han vidare till Hans Pauli går vart och han spelar ut till Filip Georgievic. Filip Laval. Och han lätt spela Kajra så om Filip råbar öle hårt. Hörs dömde inte frispark och Filip är bollen och Ragnar ändå för boy men Peter stilla sig för det och Watchingar kallar bollen ut. Och då kasta åter till Watchingar. Och i Foglafyrre har OIF Jauna med Happe och i Strömnäs har Ebbe Streim och Jauna i möter Soringom. Det var alltså 18-2-0 och kommer upp på 2-2 nu. Men det är inte ovanligt att OIF är gott urslut med Happe. Det är Sef Lawyer för närför. Det är inte så jävla länge sedan att de vunnit tjej och med Happe i Foglafyrre. Och förra året hade de spalt 0-0 i Foglafyrre så det är inte ovanligt. Vi löt ner där 8-8 och till och ja, här är det inte mer än 5 minuter efter att spela. Här är Daniel Alersen som skorar. Och i Strömnäs är det alltså 2-2 och här är det Aremor Olsen som skorar till 2-2. Så det är nästan spännande styr lötne. Så var jag Dungasan det här är stadväg 8-0 till KI. Och det var Ahmed Modragic som skorade i att 2 minuter sedan läge. Och här under Mojric alla skala är stövan alltså 2-0 till Watching. Och det är jag syns inte så att Watchingarna bara boja efter dem och nästan bjöa dem fram efter och så tackar där bollen från dem så kör som bollen kommer fram med vägen i Watchingar. Och så är det Elias vi har någon länk om bollen och han är inte poänglös adress så han är kran det Leivor Johansson stegar ner Leivor till skala. Och han tippar han fram efter åter med Mihau. Han tar han väl ner i brinkarna och spelar ut till Mamuka. Mamuka kommer väl för Boygerst och för frispark. Det är en fin stöva för frispark så är det utskiftingar. Det är nummer 9 Chavichinje som ska ut till Filip Georgievic och in kommer nummer 15 Jakob Vatnamar Olsen. Skala skiftar nummer 11 Mihau ut och in kommer ja, det är nummer 9 som ska ut och nummer 11 ska ut till Mamuka och Mihau som färd ut och inkomma nummer 18 Johnny Petersen och nummer 8 Andras Fredriksberg. Och till frisparken är finare stöv här till skala. Till Sintor. Han kan lägga inlägg så att han cyklar om mål. Han kan också lägga det tatt att närmare stång. Så det är till Leivor Johansson som skjuter han. Och han kommer väl en fyra med här kommer Atle upp och skallar bollen ut till hotna. Kanske så lyder affär och inlägg någon. Men han färdigt hotna spark. Han släpper rörande sig åter. Och här kommer bollen i fyra och tar man väl upp. Och så det är Valerian som Ankorsregna knäa bollen med målen och Elias gärna Storbjärging. Han får lite bollen upp om in
ur 5 meter någon så kommer åter din lägg och här är åter skala första bollen och tar skala bollen på. Nu låter det oss inte fyra här så så lätt ner till knäck fötter till är då en 2 minuter efter vanliga lag då här så att och skala ett och 2 stora chanser här att nå spark. till Watching och 2 minuter efter. Elias Rasmussen. Han siktar ett Gunnar Vattnamar. Gunnar och Peter far upp och till skala som förinkaste. Ari röjnar att täcka kött men han lät bollen lite till Löiver. Löiver kastar till Peter. Peter pressar och själva och av hans Paula men han får bollen och så är det Andras Fredriksberg. Han spelar bollen i dupna till Ari Olsen. Ari Olsen, vi har en gång inlägg. Kvar är det här. Här är det och skala skårar! 8-8! 2-8 orsaka. Det är ny inskiftet Jone som sätter bollen i mål. Och ett fint all på skala här. Watchingarna kanske pressa för lite. Peter 2 måste när han färs prigga bollen vidare. Och det enda vi Andras för bollen. Andras Fredriksberg som trillar vidare till Ari Olsen. Som vi har en gång inlägg färande Pom, Hennos, Erling, Atla och Elias och Attan för här ständer Jone och priggar bollen i mål till 2-8. 2-8 och det är minuter efter att spela och det är lyckas som gåar hur jag får mål nu. Watchingarna har inte lagt så nog fyra så slötna men nu är det Fröe som lägger en boll till Jakob Vattnamar som han missade det av. Trutje minuter lagde det trätt. Så vi där in och ta långt och långt in från dem här nu. Och Skala tror på att han nu tar skulle bara ha ett mål så får det sti här och nu kör Väster är det 18 för möte KV så är det Arthur Ari Olsen till Löiver Jönsson, han räcker av första verkaren Watching Johannes som skallar han längt ut. Jakob Jakobsson, Watching han är backa öliga längt nu. Tar jag var ganska sådär respekt där och så kallar bollen ut till hot natter. Och Oskar är fan att trycka på att han nu tar Raina Trustalias sin dörr. Tar Raina Trustalias sin dörr och Skalali är vakna här och det är lugga som i sista löta där vakna här tar skulle bruka utstegen där kommer få. Så det kommer inlägg från Löiver och här sen kommer Ösner öliga väl in för och här är det Peter Dam Jakobsen som faktiskt kommer upp till bollen och färre hötte jag han men för bara inte vi så nu. Han för bara inte vi så nu. Här 2 minuter efter nu. Av långt där av Ivetöjnen till domaren Elias Rasmussen med målsparsen. Så är det Gunnar som snittar han och Jannar spelar efter till andra skanko. Och så Raina drar pressan och här är Hennos och här är Frösparkle Watching. Och tar det här kan säga gå att in i Watching han är. Själva ligger och hälsar om knäet. Det vi över Eliot. Här är skala. Watching över frispark. Och det är alltså skala som skårar i här på inte har vi får in och i Ivetöjna till 2-8. Så är det Salve som luggar som chippar bollen fram till Raina chippar fram till Laval och Jakob Jakobsson ända vi har karat ut till hotna och det väl luggar som akkurat det som inte skulle hända för skala tar Watchingarna har gåa tog här Deibolstone och tar gera anche jag tar och Jakob är över han för ut i bollen och lägger han ut för själva och tar gänga bara still och roligt ut och attacka där hotna sparche
Och skala men är alla farnar att han alla väl ut i söjna. Tar skuld och så Witchingarna var snällt så flottar tvåmans in 16 meter nu så heter ja tar Gera bara akkurat det som tar skuld och få bollen ut åter och här var stadigt gåa toy. Skala men Atlas är fängande bollen och kastar den och hundan till. Och så får det att dra ett hotnadspark. Ja, Witchingarna får akkurat det som där Atlas här på tror det så. Tar här var gåa toy ut i söjne och här Brukslide domar nu. Så start Witchingar en åttali i F-daltene och kom upp på 2-4 sti. Nu är en landslistegen. Här ändar 2-8 till Witching och Malne skora och Gerst Hansen skora till 8-0 stått för halvlek och stått in i 17-halvlek är det Filip Georgievic som skorar till 2-0 till Witching och så här bant Arjen vi får en i utöjna så skorar i skala till 2-8 och så blev det sin spännande men det som hände lyckas som resten av utöjna är att Witchingar fick några dejboltar och tar tåg och så gåa och trilla och runt och fick bara mer hotnadspark och flera inkast så det så utöjna får lyckas som vi drar all till Witchinger och det var akkurat det där Atla och så satt ända distrikt 2-8. Witchingar så starkt kom nu på 2-4 sti och lite i öllom för de 3 sti framför KI som spelar i lötne tar börja var sin sätt nu tar bara spalt och i när så start Witchingar nu åtali som bara rör den och KI följde vi och i Fogla för det här som OIF och HP spelar här var 8-8 för lötes igen och det var OIF som skorade stoppar en Vistarlopp och tar häva jag lovar att det kommer framom. Ja, OIF och Habel som faller här i halv. En som har haft en sedan ringa gång för så förstås när det så skorar till 2-8 när det har och Strömlös är Destin Lever här ända i 2-2 och här ända igen 2-8 till Witching och här västre av Dunkasante är stadigväck 8-0 till KI. Alltså OIF lagt sig 8 möter HP. Och här är vi över avblåst och Myndamæren Olav Wallace och Per Martin Gregersen för att tacka för åkken här och de mörde chattla av skala.